Vi är fångatagna, Emil. Är vi? Ja, kolla, de står här och bara... Nu ska ni dö. Ah! Död. Ska du säga introt eller? Hej då. Tror du hej då? Jag sa okej då. Okej då, men säg det då. Ska du säga eller? Kan... Vad var det man skulle säga? Alltså jag brukar säga... Tjena samma! Ska du säga det nu eller? Ja. Tjena samma, välkommen till en helt ny video. Tjena samma, välkommen till en helt ny video. Och idag ska vi köra lite Paint Town Red. Nu gjorde ju du introt. Du gjorde ju så dåligt, jag vet inte. Men... Vad fan gör du? Nej, vad gör du? Men larmet går ju! Idag spelar vi Paint Town Red. Och ja, det är blodigt. Och om ni inte gillar blod så... Hej då. Och vi är här på något jävla fängelse. Jag vet inte hur vi kom hit. Men på något sätt så kom vi hit. Jag vet inte, ska vi bara döda alla här eller? Vi går in där det finns shotguns och sånt. Kom. Shotguns? Här inne kommer en guard. Vart är shotgunen? Här, uppe på illan. Ey, vad är det här för knapp? Jag har shotgunen. Jag vet inte vad det är. Solitär, jag vet inte vad det är riktigt. Men jag har någonstans... Oh! Ah! Uh-oh, Emil! Ja. Nej, öppnar du den där, seriöst? Jag råkar öppna, starka snubben är här. Här är han, skjut han. Oho! Okej, han dog. Han sten dog. Nej, jag har redan den här, tredje powern. Ja, oh, smite. Ja. Ja, jag med. Okej, okay, jag kör lite smite. Nu kör vi. Ja, du skjuter ju mig. Jäklar vad blodigt det är. Ah! Ja. Machete snubben kom. Och han är arg. Han är bra läskig han. Ja, du ser, jag har tagit ganska mycket skada. Snubben, han är också läskig. Nej! Dog du! Skämtar du eller? Medan ska jag säga så här. Tack så mycket för 50 prenumeranter. Vi har nått 50 prenumeranter nu. Oj. Nej. Jo då, visst, hallå. Jag menar inte det. Ja, vi har i alla fall nått 50 prenumeranter. Så tack så mycket för det. Om vi inte når... Vänta lite nu, jag kommer med snö. Ja, jag vann! Let's go! Let's go! Jag vann, Lucas, jag vann! Ey, fett grym! Okay. Alltså, jag är ju grym. Låt oss ta en drink på baren! 50 prenumeranter! Det är helt kul! Ja, tack så mycket för 50 prenumeranter! Och det hade varit nice med 100 prenumeranter, så att nu kan vi försöka nå 100 prenumeranter på 3 sekunder. Ja, vi har redan förlorat. Vadå, har vi inte nått 100 prenumeranter? Nej. Ja, då kommer jag fan skjuta mig själv. Hej då! Nej, ta en drink då. Ja, men jag måste vänta. Hallå, finns det någon... Är det någon som jobbar här eller? Jävla! Åh, vad gör du? Jag fick ju ingen dricka. Ska du få inte smälla nu också? Wow. Haha. Vill du lyssna när jag spelar? Och sen så bara... Jag går och kollar vad machetesnubben gör. Oj, här var det folk. Nej, nej, it's too dangerous. It's okay! Uh-oh. Pew, pew, pew. I have the machete. Hey, vi vinner ju. Ta biljardboll. Ja. Ja, vi har en biljardboll rakt i näsan. De bara sprayar med slag på mig alltså. Det här är orättvist. Nu jävlar ska ni sprängas. Ej, 9 personer kvar. Die. Ah, jag dör snart. Ja, boxaren är här. Mm,
Ja. Oxen är död. Vi dödar dem alla. Nu ja. Flyr vi. Vänta, jag vill bara ta. Shit. Okej, okay, så nu behövde jag och Emil dra till ett köpcentrum. För jag behövde köpa en... kanelbullar. En kanelbullar behövde jag köpa. Vi får se om vi hittar några, för annars kommer jag bli förbannad. Okej. Okay. Första gången jag är här faktiskt. Var de här? Mattaffär. Heter det carpet? Carpets. Okej, okay, vad har de för mattor här då? Vad fan, du har ju ett jävla svärd. Vilken jävla kassörska. Eller kassörers. Kassör. Vem ska vi ta ut och döda först då? Döda? Vad fan snackar du? Jag menar... Wow, kasta! Oh, jävlar! Jag råkar... Nej! Oh, jävlar vad liten här killen var du, ass! Vad ska du ens göra för något? Ah! Oh! En vapenaffär! Oh, det var inga skott. Hey. Ja, jag fick också upp den nu. Tejsa! Ej, det gick att köpa liv. Ja, vart då? Det fanns bara en som man kunde köpa. Vad är det här? Fan, hur många bossar det var. Jag går upp. Vad händer nu? Vad händer nu? Nu dör jag! Jag dör! Oh, okej. Okay. Vad tar du på dig för något? Jag får en jävla superhjälte direkt. Jag dog. Nej! Den här bonan är jättesvår. Ska jag börja om eller? Okej, vi är tillbaks. Det där var antagligen någon typ av dröm som vi båda hade. Ganska konstigt. Hej, vad är det här? Ett kök? Har ni kanelbullar? Vad fan, har ni inga kanelbullar eller? Har ni inga kanelbullar? Harakiri, de har harakiri. Vad är det jag ser där? Jag ska bara gå förbi här. Vad är det här? Hallå, har du kanelbullar eller? Chivalry. Har du kanelbullar? Oh, jävlar. Åh! Halva hoppet redan, vad är det här? Jag har jättemycket bossar på den här. Jag har den här lilla bebisen, det är fan asvår, ah! I berserk! Oh my god! Det är en jättekul vapen här, för man kan inte ta dem. Man behöver en gul nyckel, vet du vad det är? Jag vet, men jag fick förut en röd nyckel, vet jag. Så det var ett ställe man behövde en blå nyckel också. Warlock eller vad? Nej. Ja, det hade jag förut också. Nu har jag en sån där... Nu har man andra power. Åh, oh, jävlar! Vad fan gjorde du? Vänta, jag gjorde fan smaj. Blaze, jag dödade den här minin. Hey, om man trycker på Q så skjuter man eld. Nice, den är här uppe vid spelbutiken. Oh, här kan man bli Vanguard! Jag blir Vanguard. Hej, här finns mer saker. Corrupt. Jag skojar. Nej, jag dog. Seriöst. Ja, jag ska försöka vinna. Det kanske går. Det fanns jättemycket olika krafter där inne. Jag såg att det var några här nere. Ej, vänta, vad är det här? Ej, jag healar. Nej, det healar kanske dem. Polisen! Men våra kanelbullar då? Mm. Jag vill ha... Ej, jag tar bilen. Nice. Okej, så nu har jag och Emil råkat komma på ett piratskepp. Alltså, jag vet inte hur det gick till. Vi är fångatagna, Emil! Är vi? Ja, kolla, de står här och bara... Nu ska ni dö... Ah! Död. Kaptenen är vår vän, jäklar. Jag måste ut. Okej, jävlar vad blott det är. Ja. Kapow! Ramna inte ner i vattnet bara. Jävlar vilka stora händerna snubben har. Den här banan är lagom lätt. Jaha. Oh, Emil, här är den bra.
Ja, de är döda. Oh, jäklar. Oh, jag räddade min kompis. Han stod, det var någon som höll utan genom kanten, från kanten. Vänta lite nu. Våra kompisar var förrädare. Vi måste döda dem. Alltså, man har ju hjälpt oss hela tiden. Om vi ska klara av det, så slår vi. Stå in här. Berserk. Nu vänta, drar jag utan dig, hejdå. Inte båten utan mig. Nej. Hejdå. Det var jag som hann in först, för du hann ju inte in där, det ser man ju. Vart då? Kan man se dig där? Gå i luften för mig. För mig så ser man inte dig. Nej, mig, men för mig så ser man inte mig heller. Men för mig ser man massa jävla döda kroppar och du ligger där död. I alla fall, tyvärr så kraschade spelet ungefär för att inget händer. Och kom ihåg att om vi inte får 100 prenumeranter inom 3 sekunder så kommer jag skjuta mig själv. Ja, exakt. Nej, menar jag. Nej! Ja, det har gått 3 sekunder nu. Har vi fått 100 prenumeranter? Nej! Nej, det har vi inte. Ja, ja. Ja! Och så kommer man in på banan nu.